Hej allihopa, Chris här. Och idag vill vårens visning de Chicago Blackhawks mot Dallas Stars, eller Stjärnorna. Ledare för Chicago, Patrick Kane och Alex Brinkett. Och Rusanti, Jill Pavelski och John Klingberg. På säsongen Chicago är 13-9-5 och Dallas är 8-8-5. Min prediction för det match är 5-3 Chicago. Så, det är allt. Tack så mycket för att du tittade. Klicka likt, prenumerera, kommentera den du får och vi ses imorgon. Hej då!